Lite bara framåt, det är en mycket svår fråga, men hur ser du att sanktionerna kan komma att utvecklas? Om du hade frågat mig för en vecka sedan eller ett par dagar sedan så hade jag nog gett ett annat svar. Jag tycker det som jag ser idag är att det går mot mer och mer en total liksom, eller mer omfattande liksom blockering av Ryssland och Belarus. Jag har svårt att se att så länge liksom de här aggressionerna och invasionen och kriget fortsätter att EU och USA kommer att avstanna takten. Men det är ju väldigt mycket geopolitik inblandat i detta och det är förhållandevis okontroversiellt att kanske belägga de verksamheter som idag är belagda med sanktioner att göra det. Men när det blir tal om att gå in på den ryska gasen och oljan, då blir det ju skarpt läge på ett annat sätt. Och även då ett annat spår är ju såklart bankerna. Nu var det vissa ryska banker som, jag förstod nu idag, kom det besked vilka ryska banker som har stängt ut från SWIFT-systemet. Och om de stora ryska bankerna gör det, då blir det ett svar på väldigt många frågor, tänker jag. För att då blir betalningar ur ett praktiskt perspektiv, vad jag förstår, omöjligt.